Hej, Annelinda Greenhouse här, ute i trädgården. Det ryktas om att det ska bli regn äntligen. Och för att det verkligen ska bli sant så vattnar käre maken. Han säger att det är paraplyeffekten. Vattnar han, då blir det regn. Så vi hoppas på det. Eller Ja, hur? 95% säkerhet. Ja, ni hör ju, ni hör ju. Ja, jag måste gå lite närmare. Som ni ser, jag ser knappt vad jag filmar, men jag hoppas ni ser. Den här ampeltomaten längst bak till vänster. Nu har jag plockat 19 tomater från den. Jag har räknat dem. Och varje tomat har varit lika god. Och sen den här busktomaten som det var meningen att jag skulle ge bort. Syns det på videon att en av tomaterna håller faktiskt på att bli lite röd. Den är lite åt orangea hållet nu. Vet inte om ni ser det, men, och jag orkar inte gå in här nu. Ja, så det händer lite. Och sen så igår så visade jag ju min fina jasmin som doftar så underbart gott. Men vad som doftar ännu godare, tycker jag, det är ju jersmin. Jersmin, hur uttalar man det? Jag vet inte. Och titta, den blommar också. Och det filmade inte jag igår, så det tyckte jag var diskriminering. Så då gör jag det idag istället. Kolla vad fint. Och den här doftar så ljuvligt. Ja, det var bara det jag ville idag. Nu hoppas vi på regn. Jag kanske ska dansa lite regndans. Vad säger ni? Vi får se hur det blir med allting. Ha det gott där ute i Sommarsverige. Hej då!